Hej och välkommen till Ekumeniakyrkan i Braås. Jag och Caroline har varit här och volontärarbetat i ungefär 6 månader. Vi har fått lära känna en ny plats, alla underbara omgivningar, fått fina bekantskaper med unga, barn och äldre. Vi har lärt oss mycket. De senaste 2 veckorna har jag varit hemma och varit sjuk. Och i dessa tider som vi är i just nu så måste man ju hålla sig hemma då. Men jag har använt tiden åt att studera, funderat, läst och bett över ett något ovanligt ämne som jag tänkte att vi skulle titta på idag. En av vår tids största teologer heter Tom Wright. Han har skrivit en väldans massa böcker och jag har läst några av dem. Och i en av böckerna inleder han så här: om min dator skulle vara en levande person skulle den vara mycket förolämpad. Man kan använda den till massor av saker, men jag använder den endast till att skriva och då söka information. Det är samma sak med vår bibel. Den där dammiga bibeln som står i farmors bokhylla. Det där nya testamentet som man fick i årskurs 8 när gideoniterna var på besök. Som kanske ligger längst ner i skrivbordslådan. Vi använder bibeln vid den där mysiga andakten. På bönemötet och på söndagen, så att vi ska veta hur vi ska förhålla oss under veckan. Men Bibeln är en enorm källa till kraft. Den har oändliga möjligheter som du och jag förmodligen aldrig någonsin kommer upptäcka under vår livstid. I Matteus kapitel 7 och vers 28 står det så här. När Jesus hade avslutat detta tal var människorna mycket förvånade, för han undervisade dem med auktoritet och inte som deras skriftlärde. Vi besitter idag en enorm teologisk kunskap. En av våra vänner som har gått en bibelskola i Australien, Hilson, uttryckte det så här: vi kan förmodligen mer idag om teologi än vad många av Jesu lärjungar visste. För en tid sedan fyllde min hemförsamling 100 år. Hade bjudit in gamla pastorer och jag talade med några av dem om deras liv i tjänst och utbildning. Några av dem hade gått en månads bibelskola, en annan 3 månader och en som hade gått riktigt länge tyckte han hade gått 1 år. De frikyrkliga pastorsutbildningarna idag är på ungefär 3,5 år. Samtidigt så använder vi det talande ordet allt mindre i vår vardag. Vi använder det skrivna ordet otroligt mycket. Genom datorer, telefon
och sociala medier? Har vi då blivit muntligt handikappade? Har vi förlorat kunskapen och förmågan att genom ord övertyga? Genom det talade ordet? Har vi blivit som fariséerna? Har vi blivit som de skriftlärda? Så idag ska vi titta på temat Jesus Kristus som retoriker. Jesus som retoriker. Men då måste vi först ställa oss frågan, vad är retorik? För att besvara den frågan behöver vi resa tillbaka till det gamla Grekland, det antika Grekland. Vi behöver vrida tillbaka klockan ungefär 450 år före Kristus födelse. Det är nästan 2500 år sedan. Vid denna tid, på denna plats, var det talande ordet otroligt viktigt. Det talande ordet hade mer tyngd än ett skrivet ord. Det var rent av nödvändigt att man kunde tala på ett bra sätt. För man förväntades ta del i politiska debatter. Man förväntades kunna försvara sin sak i rättssammanhang inför en jury. För att inte tala om alla högtidstal som helst hölls titt som tätt. En av de tidigaste talarna som vi har dokumenterade, eller tidigaste talen, är Lysias. Han var vad vi idag skulle kalla för av utländsk härkomst. Därför fick han inte tala inför en jury i en rättssal. Men han agerade spökskrivare till hyrda talare. Det är kanske därför hans tal har blivit så väl bevarade. Andra kända talare från den här tiden är politikern Demosthenes och filosofen Aristoteles. Aristoteles har för övrigt skrivit den äldsta bevarade, mest älskade och hyllade läroboken som vi har om antik retorik. Retorik är läran om talekonsten, och det var en vetenskap som arbetades fram i det antika Grekland. Retorik är förmågan att övertyga med ord, att övertyga med muntligt tal. Retoriken gränsar till berättarkonsten. Retoriken gränsar till psykologin. Retoriken gränsar till litteraturvetenskapen. Litteraturen gränsar till pedagogiken. Och avslutningsvis så gränsar pedagogiken till homiletiken, som är kyrkans egen gren i ämnet. Jesus, denne mästare, vi studerar honom i hans osjälviska livsstil, i hans sociala arbete, hans böneliv, hans andliga principer, hans kärlek till sina fiender. Men det har blivit hög tid att titta på Jesus Kristus som förkunnare, Jesus Kristus som talare, Gud själv som predikant.
Dessa retoriska grepp och verktyg som grekerna arbetade fram ser vi att Jesus använder i evangelierna. Det första exemplet jag skulle vilja att vi ska titta på är vad grekerna kallar för amfor eller amforer. Man använder sig av det för att skapa en högtidlighet i det man vill få sagt. Och det gör man genom att man påbörjar ett antal meningar med samma ord. Och här är vårt exempel, Matteus 5:1, saligprisningar. Saliga är de som är fattiga i anden, de tillhör himmelriket. Saliga är de som sörjer, de ska bli tröstade. Saliga är de ödmjuka, de ska ärva jorden. Saliga är de barmhärtiga, de ska få barmhärtighet. Saliga är de renhjärtade, de ska se Gud. Saliga är de som skapar frid, de ska kallas Guds barn. Saliga är de som blir förföljda för rättfärdighetens skull, de tillhör himmelriket. Saliga är ni, när människor hånar och förföljer er, ljuger och säger allt ont om er för min skull. Gläd er och jubla, ty er lön blir stor i himlen. På samma sätt förföljde man profeterna före er. Låt historien tala för dig och applicera kraft till ditt budskap. Att referera till historiska personer, det var något Jesus var otroligt duktig på. Och han gjorde det ofta när han blev anklagad. Och alltid valde han personer som han visste var viktiga för den här gruppen av människor. En gång gick Jesus igenom ett sädesfält och hans lärjungar började rycka av ax där de gick fram. Då frågade fariseerna honom: varför gör dina lärjungar det som inte är tillåtet på sabbaten? Jesus sa: har ni inte läst om David? När han och hans följeslagare blev hungriga och inte hade något att äta. Hur de gick in i Guds hus och åt av skådebröden under den tid då Abiatar var överpräst. Och hur han också gav åt dem som var män. Sabbaten gjordes för människan, inte människan för sabbaten. Så är också människosonen Herre också sabbaten. När folket strömmade till sa Jesus: detta släkte är ett ont släkte. De begär ett tecken, men de ska inte få något annat tecken än Jona-tecken. Ty liksom Jona var ett tecken för folket i Nineve, så ska människosonen vara det för detta släkte. Drottningen av söderlandet ska vid domen träda fram emot detta släkte och bli det till dom. Ty hon kom ifrån jordens yttersta gräns för att lyssna till Salomos vishet och se, här är mer än Salomo. Folket ifrån Nineve ska vid domen träda fram emot detta släkte och bli det till dom. För de omvände sig vid
Jonas predikan och se, här är mer än Jona. Min tredje punkt som jag vill lyfta fram är exempel på retorik som Jesus använder är parabler, liknelser eller bildliga exempel. Detta är Jesus specialitet. Någon sa, vi måste alltid förutsätta att våra åhörare kan mindre än vi tror, förstår mindre än vi kan ana och kommer ihåg mindre än vi kan förstå. Kanske är det därför som Jesus säger samma sak med en mängd olika liknelser. För att även de med minst teologisk kunskap, de som var minst lärda i ordet, skulle bli träffade. Då kom Johannes lärjungar fram till Jesus och frågade, varför fastar inte dina lärjungar när både vi och fariséerna fastar? Jesus svarade dem, inte kan ni få brudgummens vänner att fasta så länge brudgummen är hos dem. Inte kan ni få brudgummens vänner att sörja så länge brudgummen är hos dem. Men det ska komma dagar då brudgummen tas ifrån dem. Då ska de fasta. Ingen sätter en lapp okrympt tyg på en gammal mantel. Om man gjorde så skulle den påsatta lappen riva bort mer utav manteln och revan bli värre. Inte heller häller man nytt vin i gamla vinsäckar. Om man gjorde så skulle vinsäckarna sprängas och vinet rinna ut. Nej, nytt vin häller man i nya vinsäckar så att både vin och säckar bevaras. Men Bibeln, den är ju en gammal bok. Och det är tveksamt om de dokumenterade tal vi har av Jesus, om några eller ens något är ett komplett tal. Inte ens Jesu bergspredikan, som är det längsta dokumenterade talet vi har av Jesus. Inte ens där kan vi vara säkra på att det är det fullständiga talet. Så hur kan vi studera Jesus som retoriker när vi inte vet om vi har de fullständiga talen? Jag är övertygad om att Bibeln skrevs utav människor under inspiration av den helige Ande. Och i Bibeln står allting som vi människor behöver för att bli frälsta. Och om Jesus, Gud själv, gav oss missionsbefallningen, uppdraget, gå ut i hela världen och gör alla folk till lärjungar, döp dem i Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Och se, jag är med er alla dagar intill tidens slut. Eller gå ut i hela världen och predika evangeliet för allting skapat. Om Jesus gav oss missionsbefallningen, då har han också gett oss de verktyg och redskap som vi behöver för att fullfölja uppdraget.
Alltså studerar vi Jesus Kristus som retoriker. Vi studerar de grepp och de verktyg som Jesus själv använde sig av i sin förkunnelse. Men ska vi verkligen ta in de läror som inte bygger på Guds stadiga och heliga ord? Vi läser i Psaltaren: Gud, alla mina källor har jag i dig. Det är sant att retoriken skrevs i det antika Grekland. Vetenskapen utformades där. Men om det Koras söner skriver i den här psalmen är sant, så har allting sitt ursprung i Gud, även den grekiska visheten. Och om den evige Guden som inkarnerades, avlad av den helige Ande, född av jungfru Maria, inkarnerades till människa i person av Jesus Kristus. Om han säger jag är sanningen, om han som är sanningen använder retorikens grepp och verktyg för att vinna människor åt sin himmelske fader, hur mycket mer ska inte vi som hans lärjungar göra det? Det finns andra som skulle säga den muntliga förkunnelsens tid av evangeliet är förbi. Se bara på kyrkorna. Det blir mindre folk för varje år. Men när profeten Elia i Gamla testamentet i ångest grät till Gud och sa: jag vill inte mer. Jag är ensam kvar och nu står de efter mitt liv. De vill se mig död. Svarar Gud: jag har sparat åt mig 7000 män som inte har böjt knä för Baal, som inte har gett honom sin hyllningskyss. Och det är också min fasta övertygelse att Gud i denna stund förbereder Jesus-centrerade förkunnare, pastorer, evangelister, smorda av den helige Ande, med djup förståelse och stadig förankring i Bibeln. Människor som förstår bönens makt och otroliga auktoritet. Människor som på nytt återerövrar talarstolen och låter evangeliets ljuvliga vind på nytt blåsa. Jag frågar er, skulle det vara värt? Skulle det vara värt att studera Jesus Kristus som retoriker? Skulle det vara värt att för oss som förkunnare
och lära dig ordet. Att bemästra de här greppen, verktygen och systemen. Skulle det vara värt den ansträngningen för att få se fröna i Guds budskap, fröna i evangeliet om Jesus få bära frukt i vår tid? Skulle det vara värt?